hälsar er alla varmt välkomna hit till Örgemälsparken på vårt numera traditionella barnbostadsfirande. Om ett par minuter kommer vi att hålla kasen och efter det så kommer vi att höra sång av Jäger Bergman. Vi kommer att höra tal av Rossar Westin som är Gävle studentkårs representant här och högskolans rektor Marie-Britt Johansson. Har du så trevligt och varmt välkommen. Tack så länge Gävledrängar. Jag ska be att få lämna över ordet till Rossar Westin som är representant för Gävle studentkår. Varsågod Rossar. Vänner Gävlebor, landsmän, låna mig ett öra en kort stund. Det är valborgsmässoafton. Ja, vi vet det tänker ni. Det är därför vi är här, unge man. Vi är här för att lyssna på Gävle Drängar, se studenter att tända brasan och lyssna på ett eller annat tal. Ja, vi har nu lämnat en bra och en dålig vinter bakom oss. En bra vinter därför att vi har haft snö som legat så vackert under soliga dagar och gett oss lust och god möjlighet till skidåkning. En dålig vinter därför att vi har haft mycket snö som har orsakat trafikkaos och tågförseningar och tak som har rasat. Men nu har vi alltså samlats här idag på valborgsmässoafton, denna vackra valborgsmässoafton, lite kalla kanske, för att fira vårens, att våren har kommit till vår bygd igen. Mitt namn är Rossar Westin och jag är inflyttad uppskötter som jag är lärare här på högskolan i Gävle. Jag står här idag i egenskap av chefredaktör på Gävle studentkårs tidning Gävle Högtryck. Jag står inte här och är ful i munnen. Tidningen heter faktiskt så och har så gjort sedan starten 1985. Vi som gör Gävle Högtryck tycker att gör det för att det är både kul att göra en tidning och för att det är viktigt ur en demokratisk synvinkel att både studentkår och högskola granskas ur ett kritiskt perspektiv. Gävle Högtryck ska vara en samhällsomskapande tidskrift och en intelligent moderation att ta med sig in på toaletten. Och det har vi nu, så har det varit nu då, i exakt 25 år. Och därför är det kul att få stå här och tala som om det vore en del i jubileumsåret. Det är en ära för mig att få stå här och representera Gävle studentkår ikväll. Det har varit ett hektiskt år för vår studentkår i och med kårobligatoriets avskaffande. Från och med den 1 juli är det nämligen inte längre tvång att som student betala kåravgift för att få studera på högskola. Och det ställer allting på ända, men är välkomna till vår studentkår. Våra ordförande har granskat alla avtal i princip och suttit massvis med förhandlingar och möten. Vissa saker har sagts upp och försvunnit, andra saker tack och lov blivit kvar. Så sent som i början av april räddades den hotade bostadsgaranti som funnits för studenter på högskolan. Att den finns ligger till grund för många studenters val av Gävle som lärosäte. Att det kommer studenter till Gävle har även viss betydelse för staden.
Just nu så arbetar studentkåren bland annat med förberedelser inför höstens anstormning av nya studenter. Men inte meningen att jag ska stå här och lägga fram en doktorsavhandling ikväll, utan vi har som sagt samlat här idag för att lyssna på manskören och fira våren. Det känns som om jag också skulle vilja sjunga. Framåt, vår tanke måste vandra, framåt emot en ljusa tid. Där vi ser ett land som ler och åter glömskan består, ty då en vinter förgår, en vår i blomning står. Vår väg, vi vandrar med varandra, mot Teg som åter andas frid. Och mörka dagar en klandra, du ljusa tider taga vid. Upp i skyn skola svalorna flyga, ty det kommer en vår. Låt oss plocka violerna bly, och vår vänskap i varandra betyga. Alla vindar ska jubla och sjunga, ty det kommer en vår. Under kärlekens sång evigt äro vi unga, när det blir vår en gång. Jag har lånat mig ett öra. Nu får ni tillbaka det. Tack för mig. Tack så mycket, Rosare. Bra sjunget och talat. Gerry Dengar. Let's go.